Hej och välkommen till VMAX Academy. Idag tänkte jag att vi ska visa hur vi skapar ett nytt avverkningsområde i en H50. Så först och främst så trycker vi pil uppåt. Vi går på aptering, avverkningsobjekt. Och här vill vi då skapa ett nytt objekt. Då trycker vi plus, namn på objektet. Vi kan kalla det för test. Och objekts-id, där kan man fylla in om man har ett id till exempel, att man har 1:14. Kommentar att det till exempel är vad ska vi hitta på där då? Det är på andra sidan vägen. Och så trycker man bara. Nu hette det förra redan test, så det här får vi då kalla för test 2. Två områden kan ju inte heta likadant, så det är därför han varnade. Och nu ser ni att det fortfarande är test, våran gamla, som är det aktiva området. Och det här är grått och det innebär att det är det som är inte aktivt. Och för att få det objektet att bli aktivt så håller vi ner det och drar det åt sidan. Och så får vi fram en play-knapp. Och vi såg också en ganska intressant sak när man trycker här. Det är att om man tar tag i det, drar åt sidan, så har du två stycken ark bredvid varandra. Och de arkerna, det innebär att om du trycker på det så skapar du en kopia utav det här objektet. Och det innebär att om du har redan gjort ett objekt där du har alla dina produkter inlagd och vill ha likadant, så kan du bara skapa en kopia av det här objektet och behöver inte sitta och knappa in allting igen. Så om vi gör så att vi tycker kopia, och sen fick vi en kopia av test, och då kan vi gå in på den och döpa om den till test 3 till exempel. Så nu har vi 3 stycken objekt som finns här. Och då kan man välja också att hoppa mellan. Så vill jag till exempel ha det här, att det här är på första sidan av vägen. Och jag kommer att köra mellan de här två områdena, så kan jag välja att jag kör på förmiddagen på den här sidan och på eftermiddagen på den där sidan, eller fram och tillbaka. Så att det går alltid att hoppa tillbaka. Och man kan ha upp till 10 stycken objekt uppe och igång. Och när vi väl nu då har kört klart det här objektet och vill ha bort det, så kan vi också titta på det, hur man gör så. Då tar man tag och drar hitåt, så har man en skräpkorg. Och då kastar man bort det. Vad som jag tänker på där, att du kan aldrig kasta bort ett aktivt objekt. Så att det objektet som är svart för tillfället, det kan du aldrig kasta bort. Tack för er uppmärksamhet.